شالوم شالوم بيتساب إجزابير أملاخ كمي تانيحكم شالوم قدس فشاملين قدس فريد ورمير لوم دما هبط كل جزء زبالة أتقالنا دبالة أمعالت دبل بروغرام حيزنا نمتس مسحاونا سيم كام نايسي أرجي ستوديو أنا حاكم صلاح الدين متينا لنا وده هاري بروغرامات بستا أودت فلن بستا دواغن مير برودة سالادين وبرودة سم لوم نكافولوك المجزاء بكريستوس يسوس سبليو وداgens ord som vi kommer kolla på är regera genom Jesus Kristus. مزحف قدس كزارو كله رومي معرف حموش تتقصع سشوعته När Guds ord förklarar i Romarbrevet kapitel 5 vers 17 موت بتأبسا أتحدى كاب جزاء أتوم ترفت أجان وهبت تصدقن التقبل خاب بتحدى يسوع كريستوس أبهيوت أزيو بزح كجزء يوم. Det står för om döden kom att regera efter en endas fall genom denne enda, hur mycket mer ska då inte den som tar emot den överflödande nåden och rättfärdighetens gåva få regera i liv genom den enda Jesus Kristus. واو ريخم كريستنا حجي أبي يسوع كون كامجزاي. Sen det kristna livet är att regera i Kristus redan nu. مخنياتو حجي مسؤول أبي من أملاك تقوميتنا هنا. Och det är för att redan nu vi är satta i Guds högra sida genom honom. بخالا الزراربا بزلعلو كل زخون السلط عن ناي كريستوس أبو حجي بقو أمدر خنجز منجستن كهنات نجيروناي. Så med den här mäktiga kraft som finns i honom och i oss har vi fått rätten att regera redan i den här världen som präster och kungar. أبيوت كتجوز أطرح ديك ونيلو أزي بزح كتجوز يخمينا تباهلنا. Det står inte bara att ni ska bara regera lite, så regera mycket. مخنياتو نجستات ببهري جزاتيو. Och det är för att kungar i sig själva är regerande. إجزابير أملاخ زجزء هيوت سلزهابنا إي منجستن كهناتن جبر كايوميلو. Eftersom Gud har gett oss en makt som regerar, det är därför han har kallat oss att jag har gjort er till präster och kungslig präster. ريخم أبز حجز لنا يو جيزي نحنا أب كريستوس كوينا أب هيوت نجزء لجيزي نادلنا. Den här tiden vi är i, det är ett liv där vi regerar i Kristus. ده حراي جنب بيتي كريستيان مستند تقد كلا جيزي مسجويتا مستملسنا دم شح عمد دم مسجويتا مدرخاش عقاق جزينا. Men sen när församlingen har blivit uppryckt och när vi kommer tillbaka så kommer vi få regera i 1000 år med Kristus. حججن أريدتنا يمجزأ هيوت جميرنا هنا. Men redan nu har vi redan startat det här regeringlivet. مصحف قدوس سلة مسؤولنا نجوز هيوت كزارب كله أبرأ عسرات أو سشدش تخمزيل الله. När Guds ord pratar om det här regeringstiden med honom senare, den talar sig Uppenbarelseboken 26. كمزيل الله. أبت قدامي تنسأي عدل زلوا بتوءن قدوسن إيو ناي أملاخ ناي كريستوس كهانات كخونو مسؤون شح عمد كنوكسو إيو منبر أتخال أي موت أبزياتهم سلطان يولون. Uppenbarelseboken kapitel 20 vers 6 det står: Salig och helig är den som har del i denna första uppståndelsen. Över dem har han den andra döden inget makt, utan det ska vara Guds och Kristi präster och regera med honom i 1000 år. إذا شح عمد دبلو زلو بيت كريستيان كان مدري مستنطقت نايشو عتا عمت مكرا مسكونة دحرت نايشو عتا عمت مكرا ناي مدري تماليسنا مس كريستوس نغوزي. Så det här 1000 året som Bibeln pratar om här, det är när församlingen har blivit uppryckt och de här 7 åren har kommit och plågor och sen att vi har kommit tillbaka. ግን እቲ ሽዑ ኣብቲ ናይ ሸሕ ዓመት እንነብሮ ናይ ምግዛእ ህይወት ኦሬዲ ሕጂ ኣባና ኣሎት ህይወት Men det livet som man kommer få då redan för att det är 1000 år, det har vi redan fått nu. ስለዚ ሕጂ ኢና ናይ ምግዛእ ህይወት ክንላመድ ኣለና. Så det är redan nu vi behöver lära oss att leva det här livet i att regera. ኣብ ህይወትኩም ብጀካ ምግዛእ ንኻልእ ኣይትቀበሉ. Så i era liv acceptera inget annat än att regera. ኣብ ኩሉ ነገር ብጀካ ክትመልኩ ንኻልእ ነገር ኣይትቀበሉ. Så acceptera inget annat i era liv än att regera i alla områden. ስለዚ ካብቲ ሓደ ኣብ ህይወት ንገዝአሉ ከም ነገስታት መጠን ድማ ብቓልኣፍና እዩ. Och en av de sätten som gör att vi kan regera i våra livsomständigheter runt omkring oss, det är genom våra ord. ሓይሊ ንጉስ ኣብ ኣንደቦት እዩ. En kungs auktoritet är hans ord. ስለዚ ንጉስ ንቃሉ ብጣዕሚ ፈልጦ እዩ ሓይሉ. Och en kung är väldigt medveten om hans ords auktoritet. ስለዚ ንጉስ ኩሉ ግዜ ብኣፉ እዩ ዝገዝእ. Och det är därför en kung alltid regerar genom sitt ord. ከምዞም ካልኦት ሰባት ድጽዕርዎ ላዕልን ታሕትን ድብልኹም ኢኮነ ንጉስ ሓይሉ ብኣፉ እዩ. Han är inte som andra personer som kämpar höger och vänster, utan han vet att hans makt är hans ord. ናይ ቃሉ ስልጣን ስለ ዝፈልጥ ሓንቲ ቃል እንተ ኣውፅኡ ሃገር ሙሉእ ከላዓል ከም ድኽእል ፈልጥ እዩ.
Eftersom han är medvetande auktoritet han har, han vet att om han tar ut ett ord att han kan skaka om en hel land. ሓንቲ ቃል እንተ አውጪኡ ኩሎም ሰራዊት ነቲ ቃል ንብፍጻም ላዕልን ታሕትን ከም ዝብሉ ልፈልጥ እዩ Han är medveten om att han talar ut ett ord, alla han som i hans tjänst kommer att jobba hårt för att få det uppfyllt. ስለዚህ ንጉስ ቃል ይደውጽ Så en kung talar ut ett ord. ቃሉ ድማ ነቲ ዝበሎ ንምፍጻም ነቶም ኣብ ታሕቲ ዘለዉ ንኹሎም ኣብ ጻዕሪ የትዎ Och genom det ordet han har sagt han får alla hans tjänster att vara verksamma för att fullborda det. ስለዚህ መጽሐፍ ቅዱስ ቃል ንጉስ ስልጡን ይሎ Det är därför Guds ord säger kungens ord är väldigt auktoritär. እሞ ኣነ ንስኹምን ድማ ነገስታት ተኾይና Så om jag och du är kungar, ኩሉ ነገር ንሰናይና ከም ድሰርሕ ንሰናይና ንኽሰርሕ ድማ ኣብ ጻዕሪ ከም ድኣቱን ከም ድጎይን ንገብሮ በቃል ኣፍና እዩ så om vi gör att allt det bästa ska vara framför oss och i våra liv, det är genom våra ord. ኦ ሃሌሉያ በኣፍኩም ግዝኡ Så regera genom era ord. ንበረኸት ጥራሕ እመኑ Lita endast på välsignelse. ንስሓቕ ጥራሕ እመኑ Lita endast på skratt. ንሓጎስ ጥራሕ እመኑ Lita endast på glädje. ንምፍራይ ጥራሕ እመኑ Lita endast på för att vara fruktsamma ኣብኡ ከዓ ግዝኡ och regera i det. ገዛእቲ ኢኹም Ni är regerare. ንስኹም ብሉጻትን ክቡራትን ኢኹም Ni är värdefulla och segrare. ሻሎም Guds frid.